Tja allihopa, Dimmen här och välkomna till ännu ett avsnitt med Ark. Och idag så ser ni redan från början, jag har lite ny armor på mig, men det är från senaste avsnittet när vi var och dödade lite saker med Skorpion och tamade lite saker. Så att jag har inte spelat någonting direkt off-cam. Det enda jag har gjort är att samla ihop massa Nogabears med Molly, som ni ser 77 stycken har jag nu. Trank Arrowsarna, och så har jag en hel hög med Narcotics också. Och vi kan säga så här. Gud vad ni är awesome. Fortsätt vara så awesome. Bara för den, så mycket ni kommenterar på Ark-videosarna, det är helt underbart. Med alla namn och så, det har varit lite kaos här igen. Jag ska fixa murar och sånt där så alla kan vara passiva. Vi har ju haft lite förslag här på namn. Jag skulle bara hämta min cooked meat så vi kan komma igång någon gång. Och det är ju på bland annat hon här som har fått det otroligt fina namnet Alva. Jag tycker det blev bra faktiskt. Och nu ska vi se här. Nu måste jag tänka efter. Det var någon till, väl? Just det. Vår kära flygare här. Han... Nej, sitt. Lugna ner oss. Nu ska vi se. Ja, mail. Och för att bryta mönstret med att bara ha så här, seriösa vanliga namn, så... Dörren, ja. Undrar en blir det. Varför inte bara ha massa seriösa namn? Så kör vi på någonting som är lite annorlunda. Och det var väl inte fler, det var... Du där. Det är ingen kvar här, va? Nej. Jag bara för mig att det var en till. Jag hade för mig att det var en till. Ah ja, det kan kvitta. Just nu i alla fall. Men planen idag, det är att jag har länge velat ha en så ni bajset som kom flygens precis mot det. Herregud. Jag har länge velat ha en raptor. Så att jag tänkte att vi ska fixa en raptor nu också. Så jag ska flyga bort dit. Det finns många av dem. Hitta en höglevelad. Och förhoppningsvis efter uppdateringen nu på Ark så har jag fått till själva svårighetsgraden lite högre. Så nu kan man få insparat ända upp till 150 istället för bara 120. Alltså level på dinosaurierna. Bara för det är det som ändras med svårigheten också. Så jag tror faktiskt, om man kollar på kartan, att den början på ön här borta, eller ja, runt om här någonstans, antingen vid berget här eller vid ditåt som jag styr nu, ska det finnas raptorer. Så att vi ska hitta en eller flera. Jag vet inte riktigt om vi ska ha en liten raptorarmé kanske. Kan ju bli coolt och roligt och springa ut med en hel del sådana. Men raptors ska vi hitta i alla fall. Så ni kommer tillbaka när jag är där i alla fall. Så BRBs. Okej, jag har inte hittat någonting än. Men här var en blue drop, så jag tänkte ska kolla vad som finns här i alla fall. Kom hit. Riktigt. Så det var inte något jätteintressant. Vi ska se, vad var det för primitive pike? Ja, men jag kan ju redan, jag har till och med gjort en. Det känns ju jätteonödigt, men okej, visst. Det är ju alltid någonting. Trodde vi skulle få se någonting roligt här, men så var det inte. Oh my god, jag har hittat en. Inte för att den var så jättehöglevlad, men 96, det är helt okej. Och det känns väldigt konstigt att säga att jag har hittat en, bara för att
Detta en vecka senare. Jag har haft väldigt mycket internetproblem och väldigt mycket på jobbet. Så att jag har inte haft en chans till att sitta här ens. Men jag har hittat en. Level 96. Inte jättehög level, men alltså den högsta jag har hittat än så länge i alla fall. Men vi ska bara se om jag kan hitta den igen. Nu ska vi se. Det var här innan. Vi landar. En raptor kan jag nog downa utan att behöva göra det på något koncept. Vi ska se. Passive. Okej. Okay. Ja, bra. Så. Fyran. Jag tror han är här någonstans. Maybe. Eller hon. Den det. Hen. Varför jag landade innan så sprang de ut mig och sen så bara hoa! Och nu hittar jag inte den. Var är du? Aj! Nej, det var fel. Men herregud, det var precis här. Har hon hoppat ner eller någonting? Jättekon. Där springer någonting. 96. Oh. Kom till pappa. Okej, okay. Vart tog du vägen? Vart tog du vägen? Vart tog du vägen? Där är du. Come here, boy. Little girl. Prickar jag dig? Tydligen inte. Oh, you're coming for me, ha? Huh? Oh, jag trodde att jag var snabbare än detta. Åh, oh, misstag var gjorda. Jag tror inte Raptor behöver så mycket. Var är min... Där. Get to jump! Det var så nära. Och den är nära. Yes. Helt och hållet inom planerna. Okej. Okay. Har jag något prime meat? Nej, det har jag inte. Har jag någonting på dig? Jag har bara meat. Ska vi se om vi kan fixa lite prime meat. Nu ska vi se. Nej, men upp! Åh, herregud. Jag trodde helt seriöst att jag skulle bara klanta mig när jag hade hittat den. Och bara dö. Här finns något som är blodet där borta. Ger du mig prime så blir jag glad. Är det en björn? Tror det. Det var det. Har du prime? Nej. Vi ska se här. Nähä. Här borta då. Den stor, men jag tror inte min fågel pallar med det där. Drönarna alltså. Nu ska vi se. Finns det inte någonting här uppe? Här fanns i alla fall mer raptorer. Vilken level är ni? 32. Ditt huvud är för stort. Nu ska vi se, kom igen. 32. 8. Sexton. Det där var en sån lönt. Vad ska ni gå på? Zevronto? Nej, det var det. Karnen. Vilken level du är? 36. Vi ser. Jag tror vi är klara. Ja då, kom igen. Utan problem. Som ingenting.
rör det inte ju mycket på HP:t heller. Jag tror det skulle vara mer i alla fall. Men vi ska se här. Oh, gick upp level också. Nu ska vi se här. Var är raptorn? Vad är ju... Hitåt då. Är jag bara blind eller var jag här borta? Ja, tydligen så är jag blind. Där! Nu så. Landa. Ge mig Prime. Jag tror raptorer faktiskt tamar väldigt snabbt. Så vi ska se. Prime. Oh ja. Jag tror ändå vi behöver mer än... Autopalting! Ja, du får meat. Glupsk jäkel. Ah, ja. Vi kommer tillbaka till henne sen. Eller hon. Glöm inte kolla vad det var. Men vi ska se här om vi kan hitta något annat kul där då. Oh, vilken level. 68. Nej. Nej, de har så himla mycket HP. Men vi prövar, vi bara ser. Bara för att... Alltså, jag underskattar denna fågeln. Jag har underskattat han så himla mycket. Drönaren är så lite... Fick jag till och med den till volt eller någonting. Nu är vi jättelångsamma här. Men vi gör så här. Jo. Åh, vad mycket Prime vi fick nu. Kan jag röra mig? Ja då, det kan jag. Inte för att det blev så bra team på denna nu. Tack för att jag trodde inte jag skulle kunna klara döda den där. Men vi ska lägga Prime på den då, så det går snabbare i alla fall. Åh, var är det någonstans? Där borta. Verkar vara fler. Vad är timern på den? 8 minuter. Usch. Nu ska vi se här. Så, käka. Bli glad. Sebitus. Just det, den hittade jag. Så då kan vi lägga där så länge. Okej, okay, så. Nu ska vi bara vänta. Om du äter så blir du temad. Inom kort. Så BRBs för det. Nu har jag varit ute på en snabb flygtur. Och den borde vara klar i vilken sekund som helst känns som. Nu ska vi se. Kom igen. Hohoho! Raptor. Vi fick en raptor. Jag har sagt hur länge som helst att jag vill ha en. Och nu så har jag en. Då ska vi se här. Saddle. Men hallå. Tack. Så nu behöver jag ett namn till denna herren. Lady. Thing. Någonting. Vi ska se. Det var en herre. Okej. Okay. Hur awesome kommer vi se ut? Arr. Oh, så kul. Då ska vi se. Okej, health, 1000. Stämmer.
Wait. Wait. Men det är det man kör rätt bra. Man kör ju. Ja, varför inte? Varför inte? 3 minuter. Någon som ja. Du får hålla dig svängen. Follow us. Men vilken knapp har jag till att följa då? Ja, bra, tack. Herregud. Skrämde mig lite. Nu ska vi se om vi kan attackera någonting. Kommer min raptor dö nu inom loppet av några minuter? Det vet jag inte, men vill jag se. Okej, nu behöver vi. Attack! Level 12 bara, kom igen. Som ingenting. Som ingenting. Nom, nom, nom. Ge mig något mer, kom igen. Skönt att det slutar låta som att det regnar. Nu ska vi se här, kom igen. Fanns det inte något mer? Hej Turtle! Fin level. 40. Ät upp den. Kom igen då, ät upp den. Yes, ingenting. Nom, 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 nom. Hoppattack, hoppattack. Huh. Awesome. Okej, okej. Vi lever upp. Melee damage, kom igen. Vi behöver. Nu ska vi se. Var är vi någonstans? Min plan. Oj. Jag är gärna här borta. Jag ska försöka ta mig tillbaka. Och jag tänkte att jag lämnar själva inspelningen igång. Så kommer vi ta en liten timelapse på hela den resan. Och vi backar. Så kommer, kanske ni kommer se mig dö. Men vi hoppas att jag överlever. Så kör vi hårt. Jag tänkte att istället för att bara döda allting här så ska vi se här. Var är den 64? Vem är level 64 av er? Okej, ni sitter ändå fast så det är lugnt för mig. Ska du somna eller? Ska du somna? Och du där borta. Du kan bara dö. Tack! Okej. Okay.
Mm-hmm. Ah, herregud. Vad är du? Stå still! Kom igen! Okej. Vi flyger bort en bit då. Kom igen. Var är ju? De flyr inte hit, va? Så, okej, Prime. Vad kan vi få Prime här? Finns det någon här? Om Spinot skulle varit riktigt skadad skulle det gått, men nu är han inte det. Eller hur? Alfa, den vill jag inte bråka med heller. Vi tar dig. Kom igen. Bara döda. Ja, kom igen. Ge mig Prime. Prime time! Oh shit! Okej, perfekt. Så. Jag hoppas någonting inte är på min raptor här borta. Nej, det var något annat än att spela musik för. Åh, vad bra. Okej, landa. För jag tänkte att när vi ändå var här ute och såg en female och vi har en mail och så tänkte jag lite ägg så att och ändå håller på att gå tillbaka. Så varför inte bara fixa några females så vi kan få lite raptorägg? Med all den primer så går det snabbt. Så. Ja då, det är snart. Gamma 3. Så vi kan se någonting här. Nu ska vi se. Kom igen. Det blev inte så hög timing efficiency tack för att min raptor var på henne. Men det kan jag kvitta. Så länge hon är överlevd på vägen hem så är det lugnt. Sådär. Då har vi den. Following. Okej. Okay. Och alla kan vara på. Där.
så fortsätter vi bara resan. Och vi är tillbaka. Allting gick ganska bra. Någon gång jag var lite nära. Och kolla vad som hände direkt när vi kom hit. Hon bara så, okej. Och sen bara fejsen ut den. Som ingenting alls. Det är det som visar att det är kvalitet på Raptorn. Även fast det inte var en bra team så är det kvalitet ändå. Om ni förstår vad jag menar. Vi ska se här. Har ni släppt några ägg här? Inga dodoägg. Vad är det som händer här? Det är så mycket ljud här. Tja Molly. Men vi ska se här. En Raptor, level 144. Bövernamn. En Raptor 84, inte så bra men bövernamn. För att det är en av våra två original Raptorer. Så jag tycker de förtjänar att ha namn båda två. Ska du, drönaren, kom hit. Kom här. Kom igen. Åh, vi lever. Ge mig mer. Ge mig mer. Moving speed. Så. Fastnar du över dodosarna? Eller du... Den här tjocka saken du har fastnat på. Alltså det är helt otroligt. Dessa är så långsamma. Men de är rätt bra på simma. Alltså helt ärligt. De drainar inte stamina så mycket. Så de kan hålla på rätt länge. Plus kolla hastigheten här nu. Så springer vi här. Och sen så när vi kommer i vattnet. Då är den snabbare. Hur går det ihop? Jag fattar mig inte på det. Och den kan fortfarande liksom mina i. Eller slå sig en stena här i. Som en boss liksom. Helt perfekt. Jag ville bara visa det. Och sen vi har samlat ihop lite pelt. Så vi kan fixa kanske en mammut eller liknande i något avsnitt snart. Tack vare att vi inte behöver frysa ihjäl. Och nu blir vi långsammare. Logiskt, väldigt. Men, i vilket fall, vi behöver namnen. Och jag vet inte om detta blir ett kortare eller normal långt avsnitt. Men jag vill innan jag avslutar i alla fall säga jag är hemskt ledsen för att nu har jag fast inte i dosarna. Åh, man kan plocka upp dem nu! Kan jag kasta den? Ja då! Ägg! Ägg! Dodo! Kasta! Dodo! Så himla roligt. Men hallå, du då? Eller vänta, den var nog inställd för att följa Raptorn. Åh, jag är så korkad ibland, men sånt är livet. Lite mer. Ja, vi hade inte så mycket på tyngden, men ändå. Det är någonting. Åh, vad vi är långsamma. Men som sagt, jag är verkligen ledsen för att jag inte kunde spela in. Det har varit så mycket på jobbet och lite problem med datorn. Eller jag rätt sagt med internet. Så att det är tyvärr så som det ser ut. Men jag ska bli duktigare på att spela in och lägga upp för mig nu. Så att vi har ändå åstadkommit någonting. Jag var lite rädd för att jag skulle absolut inte hitta en Raptor idag. Det blev inte den bästa Raptor men det blev en Raptor. Så att jag är hyfsat nöjd. Och som sagt, det kommer bli mer videos och alla de andra serierna kommer börja spelas in också, inte bara Ark och Scrap Mechanic utan alla serier som jag håller på med. Även Minecraft kommer tillbaka alldeles strax. Så att tills nästa avsnitt, fortsätt vara så awesome. Och glöm inte att lämna en kommentar och en like. Och peace out.